Tja allihopa, men idag så vill jag bara säga en sak. Alla som vet om mig och vet massa rykten om mig, så är det bara att dra åt helvete. Jag vill fan inte att ni ska komma med massa rykten om mig. Bara ifall jag gör sådana saker, sådana saker, sådana saker, det är inte roligt. Vad skulle jag ha sagt om er? Ja, din mamma går och knullar med sin pappa till exempel. Nej, inte schysst. En gång till, det blir rykten. Jag tar bort YouTube, bilda boken, Facebook, Skype. Jag tar bort allt som jag vet, som jag är medlem på. Kommer aldrig mer gå in på internet. Jag kommer bara sitta och spela USO, Stepmania, World of Warcraft, Need for Speed, Pokémon och sådana spel. Ingenting annat. Jag känner några som är snälla och några som är inte snälla. Igår så märkte jag att någon sa att jag tänkte säga det ordet. För folk i kamp, det börjar på R och slutar på A. Men det gör jag inte. Men den jävla fucking piss gör jag. Rykten har kommit att jag har drickit piss. Inte heller haft. Rykten har kommit att jag har haft trekant. Det har inte jag heller haft. Ingenting om sådana saker har jag fan inte gjort. Det är därför jag vill inte ha rykten efter mig. Men nu har jag vuxit upp. Jag är 5. Okej, jag ska vara helt. Jag är 14 år. En kille har tvingat mig med massa andra saker. S-U-G-A. Av honom. Och jag har grätt massa jävla tårar nästan. Fattar ni nu? Eller måste jag stoppa in i knivna vid era röv? Ja. Kuttar er. Jag dödar er. Polisanmäler er. Min farsa. Min father. Då kom han där och sa. Benny, vet du vad bög är? Ja, det vet jag. Jag sa, nej jag vet inte. Bögar när två killar ligger i sängen och knullar. Vadå då? Nej, det var någon kompis till mig som har sagt att du är bög. Då pratade med mamma i smyg. Hon sa, jag är fan inte bög. Mamma sa, nej jag vet inte. Ingen har sett mig sur förut. Mamma har sett mig sur. Pappa har sett mig sur. Lärare har sett mig sur. Några av mina klasskamrater och mina kompisar här ute på gården och i Halmstad. De har sett mig ledsen också. De har stängt in mig. Nej, precis. Och inte ni ska hålla på